Ja, jag heter Claes Johansson och är chefredaktör för tidningen Moped. När jag inte håller på med tidningen så har jag ett litet hobbyprojekt som har vuxit, blivit större. Och det är att komma med den här utställningen som heter Mopeden, en svensk designhistoria. Mopeden i sig är ju väldigt fascinerande som föremål. Den gick ju från att vara egentligen en motoriserad cykel, väldigt enkelt. Man visste inte riktigt vad man ville göra med det här. Det var ju en ny lag som kom. Man ville sätta arbetarklassen i rörelse. Men redan efter ett par år så börjar ju ungdomar intressera sig för det här nya fordonet. Du behövde bara vara 15 år. Det var ingen försäkring, ingen skatt. Så det var ju ett frihetens fordon. Och när väl välståndet kom till Sverige, eller det, man fick mer pengar att röra sig med och ungdomarna framförallt kunde köpa sina egna grejer, så var det ju väldigt intressant för industrin att möta behoven. De nya idéerna som skulle strömma igenom detta fordon. Och inspirationen kom från alla möjliga kanter. Det var ju rymden och det var strömlinjeform. Men även de namnkunniga formgivarna började ju att intressera sig för mopeden. Och vi har ju många kända formgivare som inte är så kända för just mopeder. Utan det är mer hushållsföremål och bilar och ja, allt. Va? Men moppen var lite anonym, så det är mycket därför jag har velat lyfta fram den i, som en central, ett centralt föremål i designhistorien också. Och då har vi ju till exempel Sixten Sason, som är kanske den största formgivaren under 1900-talet. Som då gjorde Saab-bilarna och han gjorde jättefina saker för Husqvarna och Electrolux. Men han var ju den evige frilansaren, så att han kom även med egna idéer kring det här med mopeder och hur de skulle formges. Och Sixten Sason var alltid väldigt duktig på att kunna göra saker som var ganska enkla att tillverka. Han såg hela processen framför sig. Medan andra formgivare tog ut svängarna jättemycket och så var det, fick man någonting som nästan inte gick att tillverka i praktiken. Till de stora formgivarna hör jag också till exempel Rune Monö, som faktiskt i sina biografier aldrig nämnde att han gjorde mopeder, men det gjorde han. Han var väldigt tidig ute med att göra lite strömlinjeform och nästan lite amerikansk styling till att börja med. Man experimenterade väldigt mycket med vad det här nya fordonet skulle vara. Och det var ju inte alltid man träffade så rätt, utan ungdomarna själva tog vid där formgivarna inte lyckats. Och man tog fram bågfilen och svetsen och tången och sen trimmar man och sen skapar man sina egna mopeder. Så i utställningen så har jag även en avdelning som jag kallar Designer tonåringen. Och det var ju där det verkligen började spraka och hända massa roliga grejer. Det var utställningar och man skulle tillhöra sitt gäng och det var vissa stilar och tillbehör och styren. Så det är också en väldigt stor del i mopeddesignhistorien, tycker jag. De flesta mopederna har ingen namngiven formgivare, utan det var ingenjörer som var duktiga på form och färg och ville leka med det här nya fordonet. Och det blev lite varierande resultat, om man säger så. En del naglade fast jättefina mopeder och otroligt framsynt och genomtänkt design. Ofta floppade fullständigt och man gjorde korta serier och så la man ner mopederna. Och sen så provar man något nytt. Det var ju det var korta beslutsvägar, det var små företag och man kunde snabbt få fram prototyper och leka med former. Det var inte så mycket att man ritade på dem och tog fram modeller och sånt där. Det är mer sällsynt. Till exempel Pelle Pettersson, som är väldigt känd för sin båtformgivning och naturligtvis Volvo P1800. Han var bara i 20-årsåldern när han fick ett uppdrag av NSU i Västtyskland att ta fram ungdomsmopeder. Och där ser han, där tog han i ordentligt. Det är många, man kan verkligen jämföra den med Volvo P1800 i många detaljer. En väldigt futuristisk och häftig form. Han har ju sagt att han kanske tyckte att han tog i lite för mycket till och med. Min avsikt med utställningen har ju varit att lyfta mopeden till ett designobjekt. För många är ju mopeden ett nostalgiföremål, det är härliga minnen med förknippat med moppar och ungdom och så vidare. Men när man tittar på mopeden som ett designföremål så ser man helt nya saker.
Den ansluter till samtida design inom flera olika områden och det var namnkunniga formgivare som gjorde mopeder. Och det har ju varit en väldigt rolig sak att understryka i den här utställningen. Utställningen Mopeden, en svensk designhistoria, pågår här på Östergötlands museum fram till den 30 oktober. Välkommen du också!